Ja, Andersson är ju, ska man säga, han och Carl Larsson, det är två nationalmålare i Sverige. Och son är en naturbegåvning med hans porträtt och akvareller är kända över hela världen. Jättekänd redan vid sekelskiftet i USA, England och Frankrike. Det här är en serie, tror jag, på 6 exponeringar, 6 negativ. Och så blev det den här. Och sen då så har han ju en sån här stor kontaktkopia som han ställer. Och så var han så oerhört skicklig att teckna. Så snabbt så förstorar han den här genom att göra en stor teckning. Sen tar han etsplåten och så tecknar han av, alltså ristar in teckningen på etsplåten. Och sen trycker den. Därför blir den då spegelvänd mot bilden. Man kan ju undra vad han skulle tycka om att själv sitta med såna här roliga selfies på väggen här 100 år senare. Men jag tror att genom att jobba med det här materialet och titta på bilder och negativ och läsa brev och höra historier så ja, har jag lärt känna son mer. Och det jag märker är, han ser väldigt barsk och så ut, men han var en spillevink, han lekte, tyckte om att pröva nytt och allt sånt där.